Riksteatern rullar ut på turné med en för Skandinavien helt ryckande färsk pjäs. Men det är en pjäs också som verkligen har gjort succé i andra delar av världen, till exempel i USA och i Storbritannien. Ingmarie Karlsson spelar ensamstående Margie som fått sparken från sitt jobb. Och resten ska hon få berätta själv. Och Lena Beriksson spelar bästa vännen. Och resten ska hon få berätta själv, för de är här i vår studio. God morgon och välkomna hit. Tack. Välkomna. Okej, vi börjar med pjäsen. Vad handlar den här pjäsen om? Ja, som Peter sa, det handlar om Margie väldigt mycket. Det snurrar runt henne och att hon får sparken då från sitt jobb på en sån här dollarstore. Verkligen ett låglönejobb. Hon får sparken för att hon är försenad. Försenad är hon för att hon är ensamstående mamma med en multifunktionshindrad dotter som vi aldrig får se. Men som hon då ensam försörjer och sådär. Och så börjar hennes desperata jakt på ett nytt jobb. Och problemet är ju att i USA börjar ju bli lite så här nu också. Men blir man arbetslös så kan man också hamna på gatan. Så att det är verkligen en desperat situation för henne. Och Jeannie föreslår att hon ska söka upp sin gamla ungdomskärlek, Mike, som har gjort en klassresa och blivit en framstående läkare. Och han lite motvilligt bjuder in henne på en fest, ställer in den dagen innan genom ett telefonsamtal. Men hon bestämmer sig för att han ljuger säkert, så hon går dit och så utspelar sig världens drama. Men nu måste jag fråga, det finns så allvarliga undertoner i den här berättelsen. Samtidigt så får man en känsla av att det finns en del komik i den. Ja, den är rolig. Det är en komedi. Man går dit och skrattar. Ja, det gör man absolut. Ja. Men det har en väldigt svart botten. Den bottnar i ett tungt tema som handlar om klass och utsatthet och att falla och inte ha några skyddsramar. Jag har sett det massor med gånger i olika sammanhang, men aldrig tillsammans, vilket jag fick bekräftat precis innan vi satte igång. Hur känns det här då? Ja, det är roligt. Det är jätteroligt. Ja, faktiskt. Vi har jobbat på samma teater, men aldrig samma uppsättning. Men det, ja, nej, det är jättekul. Och sen är det ju fantastiskt, för det är ju en pjäs med... Det är fyra starka kvinnoroller, varav tre 50+. Liksom. Ja. Det är ganska ovanligt. Ja, det är det. Det roligaste eller det viktigaste eller det bästa jag har gjort, ett citat från dig den här det gången. Ja. Varför då? Ja, för mig är det den absolut största rollen. Jag fick den redan för ett år sedan. Blev jag uppringd och så lite motvilligt, för jag hade väldigt mycket annat, så läste jag den på engelska. Men jag kommer ihåg att när jag satt och läste den på datorn, så jag skrattade, jag grät, jag bet på naglarna. Alltså jag tyckte det var det bästa jag har läst. Och rollen i sig, den spänner över sånt enormt spektra av att vara liksom grov, att vara drama, att det är sorg, men också fruktansvärt rolig. Hon är så jävla, förlåt, smart, hon är så kvick och rapp i käften. Ja. Det låter det... precis som du står och beskriver min kollega Tilde de Paula. Det var faktiskt väldigt snällt. Ja. Det var en gigantisk komplimang. Ja, verkligen. Vad ska man gå hem med då? Eller vad ska man sitta där med för tankar och känslor när man tittar och sen när man går hem? Jag tror att man ska sitta där och tänka att det här... Jag tror man ska bli underhållen i första hand. Men man kommer också gå hem med en massa tankar om sin egen situation. Och hur är det att vara en bra människa? Mm. Och vad definierar en bra människa? Och vem? Om vi försöker dra några liksom reella samhällsparalleller till vår nutid, vad skulle ni säga då? Ja, men det är ju att klyftorna faktiskt har ökat så enormt även i Sverige, och att man väldigt sällan skildrar en arbetarklass utan att göra den väldigt klyschig, utan som människor faktiskt av kött och blod och som kämpar. Och så är ju en central fråga i hela pjäsen: kan man bli sin egen lyckas med? Är det bara att med två händer ta sig fram, och eller är det faktiskt att man föds med olika förutsättningar eller tur, lyckokast, slumpen? Och vad händer med vårt samhälle när man faller? Finns det några skyddsnät? Man förlorar inte bara jobbet, utan man förlorar sin bostad och sin trygghet. Och liksom, vad gör man? Och vart är vi på väg också i vårt samhälle? Dit ni på väg är Kalix, där premiären är. Just Kalix kanske inte ni är vana vid att ha era premiär i. Vad vet jag? Nej, jag har ju jobbat i Stockholms innerstad de senaste 30 åren. Så att det ska bli jätteroligt att ha premiär i Kalix. Och sen dagen efter åker vi vidare till Kiruna. Och sen turnerar vi ner genom landet. Ända ner i Skåne. Och sen, det är ett samarbete med Östgötateatern, det ska man säga också. Så vi avslutar på Östgötateatern i april i 3 veckor.
Det är fantastiskt roligt tycker jag att ni ger ut i landet, om jag ska vara ärlig. Ja. Det är ju så ofta vi får berätta om saker och ting som händer i Stockholm eller möjligtvis Göteborg och Malmö. Mm. Så fantastiskt kul att få berätta om någonting faktiskt, som händer i hela landet. Faktiskt precis. Ganska fantastiskt tycker jag att lilla Skillingaryd eller Kalix får en så här pass påkostad produktion med sex bra, jättebra, säger jag då. Skådisar. Ja. Och som är så påkostad och som är så himla, himla bra. Ja. Jag tycker i alla fall att man ska gå och titta. Och man kan börja redan nu på... Nej, du kan inte räkna så långt. 7 februari. Nej, 7 februari. I början på nästa vecka. Men vi kommer, vi kommer i utkanten av Stockholm. Ja. 31 mars, Artipelag, lite Botkyrka, lite Södertälje. Så är man sugen så kan man ta sig dit. Gå in på Riksteaterns hemsida och kolla bara. Kör tack hårt, så jättemycket. Sparka i baken på er båda. Så. Ja, tack för att ni tog er tid att komma förbi. Ja, tack så mycket. Tack.